Vad gjorde du av den där du skrämde iväg? Skrämde den hela vägen till Kina? Nej, han gick tillbaks. Nu är jag här uppe. Och redo att döda Orbent. Han är där borta, så jag slår på honom nu. Vad gör ni där nere? Fördriver tid. Okej. Okay. Jag hjälper Daniel. Daniel? Är det? Är ni... Ja, nej, ni är utomhus. Fint. Jag glömmer hela tiden bort att det är jag som bara kan hila. Ja. Det är lite oschysst. Ja, då dödar vi honom då. Mm. Let's do it. Ska vi pulla eller innan nästa gubbe kommer här och tar? Kör bara. Men den där, ja okej. Okay. Är det någon som har den questen eller? Elisabeth. Gå och tryck på det. Det borde väl du? Nej, jag har inte det. Alltså, jag är redan död. Då åker. Give her hell. Men kan vi inte göra det här först då? Så har vi det gjort. Vilken? Morbent fäll. Men får man inte den efter? Men vilken del är det? Det är alltså din sista. Alltså bara döda den där gubben där uppe. Vem? Morbent fäll. Alltså huset uppe på kullen. Där är blått allting. Där finns det en mage som man ska döda. Ja, den har inte jag fått. Men det är ju det är den man måste, det är ju en questkedja på 15 quests. Och det är den jo, sista. Jo, men vilken quest är det? Är det att döda den här som vi precis döda? Det har med Sven att göra. Alla, ja, det är Sven. Alla grejer som får du ta Sven i campet. Jag har gjort alla Sven quests. Har du varit i Many Tail Harbor och dödat Murlocs? Varför ska jag... Därför den ingår. I menar till dem? Ja. Skeppet precis utanför. Ska du dyka ner och hämta grejer? Ja, det är Glorian Seal, bro. Ja. Så den är rätt... Den... Del kök. Ja, men då har jag bara två fästgård. Ja, det är lugnt. Men vi hjälps åt om du... Nej, men vi gör er först. Sen så... Ja, det är Peter. Jag har redan gjort det. Jag vill ha Morbander. Bin Laden. Vänta, det är väldigt. Osama? Han, den där terroristen. Nej, jag vet. Osama. Osama Morladi. Ja, jösses alltså. Ja, yes. Men vi kan väl ta honom också. Vi går väl in här och dödar. Ja. Kom med, Peter. Battleship verkar gett upp. Är det någon som har befallt in honom på Discord?
Han vet ju inte än att han ska tanka hela Stockades och Gnomeligan ikväll åt oss. Så. Kom nu, så attackerar han, så kör vi. Jag har någon jävla disease på mig. Upp i huset, börja Rocky. Jungle juice. Vad fan är jag? Jag vet inte, det är bara med skeletten. Jag har någon jävla... Gå på bossen i så tar jag hand om. Ja, jag och Danne håller på då. Så, nu är det bossen va. Jävlar hur mycket HP han har alltså. Mm. Men Battleship är inte med här va? Nyx. Så, nu kan vi börja. Har du någon liten heal till Iblis? Ja. Jag är stunnad eller slipad. Jag vet, han håller på med lite sån här grej. Okej, glöm det. Iblis har inte. Nej, för det har jag. Jag får gå in i sågen. Ja, det var många. Jag får ingen range. Jag ställer mig stängen här och bangar. Du vannar på mig. Så blir det. Fett, ja. Rapid fire. Oh. Varför är det han arg på mig? Det här är ett jävla... Dumma World of Warcraft. Ja, men... Jag är press. Försöker plocka adden från Waspen där. Han är så hög level så jag gör inte så mycket. Åh, han kan inte plocka aggro. Jag kan tydligen. Det är jävligt jobbig stund. Jag kan tydligen plocka alla. Man får slå en stund. Aspect of the monkey, please. Så. Mitt att göra en skada på mig. Nej. Jag har varit tack på det. Ja, det är ju jättebra. Nej, på fält lelade gas. Nej. Han droppar ingenting. Det var ju en flawless kill alltså. Eller som jag brukar säga, ingen vikt. Så kan vi springa runt hörnet och plocka Morbent, han är väl här? Är det som drar så jävla mycket kräm från min dator? Fuck! Kommer jag så? Vart lämnar man in den där då? Kan vi ta Morbent fel när vi ändå är... Va? Du menar... Morladin. Morladin. Ja, just det. Bin Laden. Mm. Går han runt, eller hur var det? Ja, han gör det. Det är han som... Jag springer så jävla långt, för ni lär ju klara han på tre. Ja, säg inte det. Han kommer här nu. Nej, det var inte han. Va? Jo, här är han. Har hittat han? Ja. Jag har markat han. Han är skalle. Så jag behöver mana lite bara, annars har jag ingenting att panga. Så vi kan pulla upp han lite bort från alla odds. Nu, stack battle. Jag går och hämtar honom, drar upp honom här, för det här var ganska clear. Jag skulle ha haft inte vara med. Ja, ah, okej. Okay. Vi vajtar den där då. Ja, jag ska. Men, ta target då.
Ja. Dog jag? Jag inte överlevde det. Nej. Okej. Okay. Oh shit, jag trodde ni skulle klara det. Nej. Nej. Vi behöver dig. Vi är för dåliga. Nej, men, vi får nej. Du är vårt... Jag klarade det. Vi är Visil Team 6. Nej, det är typ, men jag klarade det med Mage som var 26. Ja. Ja, men då, den där med Mage kanske var level 26. Rutinerad genom Navy Seals. Vi är ju såna här rookies. Eller hur? Vi vet inte vad hur vi ska göra. Då springer jag tillbaks då. Vart är du då? Jag tänkte flyga och lämna in först. Vadå? Han sa thank you och drog. Fick han questen? Tog han honom själv eller? Nej. Det är ju ganska hårt mått alltså. Nej, nu är ju Morladin här. Ja, hur gick det här till? Jag vet inte, jag kan inte sätta sig på. Så, då. Iblis har taggat honom. Jag springer bara rätt ut här och hänger på er. Vi kommer kunna ta honom själv. Offra pettet. Det för Morladin sen. Här kan man få det. Han är ju kvar. Wow. Och han har range till Haparanda och tillbaka, eller? Men jösses. Ljus. Nej. Jag försöker att plocka upp den. Yes, har vi möjlighet att göra ett nytt morgonladdning? Ska vi bjuda in en femte? Nej, men kör av nu. Kom igen, nu är vi kör. Jag healar. Vart är han nu? Ja, där går han. Det här är jättebra ställe. Jävel. Ja, ta spinnen först. Nu pullar vi. Det kommer ju en sån här också. Ta han först. Följer vi inte. Okej, tydligen så har Morladin blivit. Ja, fan, vilken jävla slow grej jag har. Bra. Nej, fan. Alltså, jag trodde du var en rutinerad Navy-sealare.
Det är svårt att heta Pyjamas Janne och ha aggro. Jag märkte nu att jag har ju för fan, jag har ju någon item i backpacken för att göra han vi tog innan svagare. Mycket concussive shots, Danne. Vi tog han på hard mode. Om du har vunnit, jag kör en winklipper också. Jag är inne på coolan, jag tar nästa. Åh jävlar, nu är det... Uff. Så, satan. Tar du nästa. Ta en wingclip. Farligt att gå in på kropp på den här. Han kanske... Nu så. Ja, så ja. Snyggt. Fult. Bra wasp. Tog en för lagen. Du fick tanka istället för bättre. Kom igen nu, vi kör, jag healar. Fast du tankade ju istället. Jag fattar inte det, liksom. En fucking mindblast och så bara... Schmack! Ja, men då lämnar jag in Orbent Fell-questen. Yes. Är det något mer som ska göras här där stock? Nej, jag har ju jättemycket här, men jag springer runt här själv tillsammans. Mys, tänker jag. Så kan vi köra stock case om ni har planning ready. Du skulle inte köra stock case. Vem är du? Du. Jo. Ja. Vi behöver en tank. En som är beredd att ta stryk. Vad fan kan jag inte... Nu ska vi hitta en massa pygmy spiders och ghoulites. De finns där längs kanten mot Westfall, så långt bort i Dustbygård. Där Svens camp är, den delen där. Ja, men han ska ju ut. Vart är Svens camp? Vad blir det? Det blir alltså nordvästra hörnet från där vi var nu. Aha, vi vattnet, precis innan vattnet, precis där. Det är någon liten svacka, man ser en liten bergsgreja där. Men det spricker jag lite en gång. Jag hittar säkert en spindlar på. Oj. Vad händer det? Fan, vad är det för jävla insatt? Första tåg. I mitt retail guild så forsade vi första tåg i raid-kanalen tack vare att vissa personer käkar chips. Ja, det är... Så dåligt, Danne. Du får lägga om det. Nej, men det var så jävla skönt. Alla gnällde, men ja. Nej, jag håller med. Jag tycker det är skitirriterande när folk sitter och käkar chips. Hans gamla nästa. Jag blir förbannad alltså, av sådana alltså, matljud, folk som äter. Det gör mig irriterad. Jag har en thing för det. Fan, vilka dåliga grejer man får. Det var inget bra det här. Vilka grejer? Nej, men för den Morbent-questen. Det är ju ganska värdelösa grejer. Jaha. Jag räknar alltid silver och guld. Ja, jo, det är väl det. Jag sitter och säger att ja, men jag är 60 guld kort. Och dingelidong, level 30. Ja, grattis. Svens Old Farm. Är det bara söderut eller? Ja, det borde du vara. Det är väl den som är mitten där, tror jag. Nu ska jag inte vara den, Danne. Quest är ditt bästa vän. Ja, ja, absolut. Eller så frågar jag guild members som har gjort questet. Så behöver vi inte fuska. Allt är relativt. Det är ju inte fusk. Vi har gjort det här en gång. Kallas underlättat.
Jag frågar. Eller leta mig. Och döda folk på väg. Jag ska ha där. Då kanske jag borde dra och träna då. Hej då, guld. Ja, jag vet. Men vad fan, det skulle väl gå i Bagnon och... Eller nej, vänta, nej. Det var inget. Helt gratis. Ja. Jag ska kolla vad jag kan ta. Är det någon som vet vad Morgan Lädermogren är? Vad sa du? Man ska lägga en ring efter Morladin. Ska man gå och lägga någon jävla ring på en grav någonstans? Är inte det Elisabeth då? Det är typ bakom huset. Nej. Need something? Have a good one. Vi var ju och döda Morv. Det är på en grav, så det är bakom Morbid Fällhuset. Vilket är Morbid Fällhuset? Han är döda på övervåningen där. Yes. Ah, är det där borta? Ja, det är Morladin följd man döda Morladin, alltså han som går runt storspöket. Ja. Det stämmer. Jävlar, Saya är level 55. Någon som har spelat ganska mycket nu. Är det där? Jaha, det kanske var samma jävla grav där man plockade quest. A noble brew. I can see, I'm going blind.
Go with honor, friend. Vad fan var det då? Stormwind. Jorgen, Smorgen, Morgan, Borgen. Ja, det där var dyrt. Har du tränat eller? Ja, men åh, så hade jag ju... Så hade jag ju HS i IF. Jag skulle ju fan till Stormwind. Wow. Ska vi samlas och köra stocken? Ja. Är det har ni strul med er friends list så att ni inte ser några? Jag hade där häromdagen att det var helt tomt. Ja. Då var det lite andra så här knasgrejer också samtidigt, så det är okay. Någonting som ibland sitter sig. Den här jävla trädstumpen vid Swens gamla farm. Jag är vid hans liksom den här barnen, men jag hittar ingen stamp. Är det en stor stamp? Eller en liten stamp? Jag är på väg dit, jag kan hjälpa visa. Jag ska tydligen hit också. Eller så är jag helt ute och cyklar. Här är inte ens vart förut. Sådär, jag bara... 206. Med aimshot eller? Nej, det var nog en multishot. Jag ska in i det här huset. Ja, vad är stampen? Det finns det. Det är en låda där inne om det är det du ska. Ja, jag tror det. Men är du på rätt ställe då? Det vet inte. Han sa bara south. Vi ska se, i questet står det south. Och jag har gjort ett quest där jag sände Fires. Och det var en annan farmstead. Om du tittar på kort så är ja, den det här är Svens Revenge. Alltså första delen Sven. Och så står det bara south east. Until Dark Riders from Deadwood Pass descend upon. Fan. Och Kidley Farm Family. Ja tack.
Och så ska du hitta någonting. Ja, nu är det en trädstump, alltså någon wooden stump. Jag vet att det finns någon jordgrej eller stump som man skulle trycka bakom ett hus. Och det var den som ligger en halvvägs härifrån till Ja, okej, okay, det kanske. Ja, det står ju bara south east, så det är säkert den. Ja, ni är rätt. Det borde matcha det med. Det är till vänster om den är. Va? Är vi rätt farm eller? Va? Ja, vänster om den är. Första delen, svenska. Jep. Okay. Neråt nu. Okej, jag har aldrig varit här förut. Du är säker på det, Wasp, att det är den här farmen och inte den andra som ligger halvvägs till Dusk? Vad är det du ska göra? Jag ska hitta någon trädstump. Andra delen Sven, alltså Svens Revenge. Ja, skulle kunna vara den. Ja, det är massa så här typ, det är massa rogues skit där. Ja, men det är det här. Yes. Jag tror ändå att det är en andra, för där har jag vid. Den är bredvid, ett hus åt skjul. Mm, och det finns bara två singlar. Ja, här är ett toalett. Ja, men då är det rätt. Ja, jag kommer ju inte se stumpen när jag gjort det. I guess. Du ser stumpen ju. Någonstans. Det blir bajsan. Det är typ en grovaktig. Vad står i descriptionen? Det står: go to Swen's farm and find what was buried behind the old stump. Och sen så står det: I used to work one of the farms to the southeast until Dark Riders. Oj, fick jag inte tänka dig. Jo, men du är rätt och du behöver bara reta vid skjulet som är mellan. Så det är mellan skjulet och huset. Vid skjulet står det två stycken defilers och vid stumpen står det en defiler som du behöver döda. Ja, men det kan inte vara en coincidence att jag har gjort det här questet på en helt annat ställe och plockat det. Nej, det är det jag menar. Det är crazy. Någonting är crazy. Ja, vi kan inte lita på hans quest liksom. Nej, jag springer åt det här hållet. Kolla vad den andra fall. Ja, det är den andra formen. Jag googlade. Ska vi försöka fixa tank då till stockades? Mm. Jag promotar det så länge. Ska jag hjälpa Danny bara med en quest här. Och jag ska ta mig till Stormwind. Det blir Trammen då. Ja. Har Hearthstone där så jag kan komma hyfsat. Fast. Då har väl. Vart rör du på sig överhuvudtaget, Danne? Där. Fick en sån här. Rogue.
kommer jag bort. Först då, men I'm on my way. Vad är väl Ogre Mountain? Nej, här är Jorgen Farmstead. Det är Sven Jorgen. Ner, snett ner höger där ska du. Nej, det här var Ogre Mountain. Hela med. Alla ja, snett ner höger. Nu går det så snett ner vänster. I know. I'm just calling. Who are you calling? Ghostbusters. Mm-hmm. Ghostbusters. Mm-hmm. Jag kommer att komma. Nej, in the original cast. Här för alla. Ja. Ja, vi får nog ta in en random tank. Men alla Ghostbusters lever ju inte, så att... Ja, men alltså, så långt det går så klart. Är det inklusive relator då? Ja, men inte som den sista med brydsen för att MeToo var så hett på toppen. Men den var, jag tycker den var helt, den var okej också. Den var rolig. Jag har inte sett den. Nej, den är ju helt okej. Den var inte grann. Bakom, du ser ju stumpen här. Ja, den här är bakom huset. Okay. Bakom huset. Här bakom den här stumpen, du ser ju stumpen. Den är stor bakom. Nej. Är du bakom stumpen? Till höger om mig så är det en gigantisk stubbe. Den är så stor så det är helt omöjligt att se. Ja, alltså det var en på andra sidan. Alltså bakom huset. Ja, det är bakom den här. Okej, men då har vi en tanke. Hittar du den då? Slämsar. Jag tänker att jag lämnar in den här Sven och sen så HS i dag. Wine. Yeah, correct. Dog. Oj, oj. Trollhunter, oj, oj. Oj, oj. Ja, schysst. I left. Nej, det är en Bacchus-tank. Mm. Tjenare. Hallå, Olof. Tja. Det var ganska låg volym på honom, va? Eller? Släpp så. Så, det blir dags för stockhit. Mm. Sweet. Det stämmer överens med verkligheten. Ja, jag ska bara lämna en quest här i Dasgården och sen kommer jag. Ja, det är lugnt. Jag är också till Dasgården på väg. Vi kommer nu. Ja, vi kommer. Varför? Ja. Mm. Exactly.
fullt i som klassiker. Nej, fullt i det här questen. Ja, fullt i rullen. Det är skitbra att Asko blir till och med Wetland kan stå bättre än vad jag kom ihåg. Jag trodde det skulle bara vara mer fokus, så han tog en av andra. Fan, hoppas den här rare-spawnen som droppar Rogue Dagger är där. Det är det för case. Mm. Han går och går in, alltså om man går in som två stealthen med Rogue så en bryd så kan man ju ta han på det sättet och farma. Men man kan ju ha typ. Oj, Watcher Bacchus in Duskwood. Okej. Okay. Det är han, okej. Okay. Missing Diplomat, det var väl den questen mynnade väl ut i någonting bra, va? Det är väl den jättelånga questkedjan, var det inte? Ja, men den kanske leder till Scarlet Monastery eller något. Det borde ju vara dags för SM Graveyard också. Nej. Inte? Nej. När är det då? Nej, det kommer börja sista dig. Nej, för sig, du är 30 så det är okej, men... Ja. Nej, men jag menar om vi kör i Guildruns. Scarlet är inte så jävla roligt att köra om man hela tiden på gränsen, va? Nej, alltså... Du blir sist, du är sist. Det spelar ingen roll om du är kill eller inte. Ja. Det här translated letter from the embalmer som man har i väskan. Är det någonting som man behöver ha eller kan man... Jag kastar mitt. Ja. Det känns väl som att det tänker jag också göra. Helt enkelt. Så laga sig. Ja, bra grej. Vem var det? Det var Danne som skulle ha den där enchanten på Bracer. Bracer, fyller man. Vart är du då? Ja, men vi kan mötas upp. Vi kan, men vi kan mötas upp utanför enchanterhyddan här. Som är precis vid spetet. Så kan du få den. Jag ser dit och sen flyger till Stormwind. Är alla redo? Ja. Yes. Jag går av AFK en snabbis. Tills att Danne kommer hit. En timme. Ja. Precis. BRB lite då. Kommer snart tillbaks. Jag har 6 quests till Stockade. Nu låter det bra. Ja, se om du kan share något, men jag är osäker på om jag kan ha gjort alla också. Mm, du har kört Stockade, så var det här. Ja, jag har kört.
Nej, men vi kör här. Ja, du står för fan. Vi kör. Du är komplett för att inte där. Ja, nej, men det är inte. Men det är ju nice att köra en del. Ja, men precis. Nu börjar ju uppbyggnaden här för Stranglethorn. BB bara 2 sekunder när jag flyger. Satsa på att bli 35 när jag går ner till en dödszon. Alltså förut kunde man ju flytta runt frames på spelare på fett. Är det... Finns det inte den funktionen? Peter Afk. Han skulle gå antagligen ta en cig. Hans mic klippte så att jag hörde bara BRBM. Klipp. Jag fick mig quest till, för jag måste kasta quest något. Fight.
Orient på breda. Fan, det är slut på snus, det här går ju. Baby. Det var det då. Brassers. Tackar. Fick inga level up på dem. Jo, det. De har väl ingenting att ge ändå. Jo, titta. En känd shield, minor stamina. Men questlog full. I know that feeling. Ja, fan ska man ta bort då då? Ja, vi kan ju köra så. Kolla dem som du ser. Mm. Det här vill man inte ta bort. Vad fan? Ja. Han gör med backe. Nice. Missing diplomat. No good. Vad fan? Jag ska ta bort. Jag har ett som bara jag. Men det kan inte man använda. Då får jag en konferens. Och det ska bli. Mm, de plockar jag nu. Och där, så. Nu är jag. Ja, all set. Och här lär man väl köra Crippling Poison då. Yes. Let's do this shit. Men vad fan, det är ju elit här inne. Ja. I will now level. Jag själv ska jag plocka mig. Fan, är du bara 24? Eller? Nej, vad är du? Jo, jävlar. Jag trodde du var högre. Nej, jag har inte kunnat hyra på det två dagar. Nice. För du har druckit öl. Nej, det var det. Alltså, det var ju... Ja, men jag har haft massa annat skit. Mm. Life Möglighet. Happen. Life happen. Vad har han? Kommer säkert få en andra också. Högre. Fett och fysiskt.
kallar. Skickar du ditt fett på glasen? Ja. Ja. Check. Då var det gjort. Jag har verkligen fått den på hjärnan. Man ska hålla koll på när folk har lootat också. Åh jävlar, det är någon spett som går bananas där borta. Ja, man tackar lite. It's 20 years. Det kanske går att ta större puls. Eller det får ju Wasp bestämma. Nej, alltså att man kan ta det här rummet. Det är bara att tända. Ja, hunter-tärningarna.
känns som att det är... Jag kommer att lämna. Är det vänster? Opposite of right. Rör fram va? Vart är jag? Ta in och beva. Det är ingen fara. Pantelut. Bra träning, ja va? Ja. Är det... Ska vi köra andra hållet först? Jag tror det är... För slutet är väl... Den där vi var först. Nej. Det är bara att köra. Hello. Oj! Oj, oj. Han hämtade sina kompisar. Wild target. Fan vad de vandrar iväg då. Alltså det är bättre om vi sätter Pettersen på tank target. Sen följer med in i rum. Okej, nu dog han. Jo, men det spelar ingen roll för att ditt bett kommer att kolla. Åh jävlar, ja det är det läget alltså. Jag ska försöka få ner den här. Om du sätter ditt bett på tanktaget hela tiden så är det safe. Men det är så länge det drar efter så kommer ditt bett dra efter. Kolla med. Jag kommer inte gå, nej jag får köra med. Ja, men det var jag som råkade släppa iväg den som jag skulle. Nej, men han kommer dra iväg. Jo, men han kommer dra iväg. Det är en mekanik. Och det är därför Daniels pet inte ska ligga... Eller, vi ska döda det target. För att... Dra ett hunter-pet som är level 24 efter det, så kommer det dra iväg. Eller, ja, men han var inte kom... efter den, det är det. Men han satt inte på den target. Jag hade tagit längst in i rummet. Så de får inte springa iväg, jävla blå hejd. Okej, okay, men det var ett pet som drog efter och drog en. Mr. Vanish, motherfucker. Ja. Yeah. It's the best. Har du fått fiende? John. Nej, jag tror att det är på 30. Ja, får man inte det samtidigt som Rogues Vanish? Alltså? Yeah.
Why is the game for that? Ja, men det har jag på. Lägg dina bracers där, så får du en chant. I will not be traded. Jag behöver skilla i enchanting, så det är bättre att jag lägger den på någon annan som på mina egna gång på gång. Då ska vi se. Vi har en kvar där inne också. Plocka an. Då går vi in och mördar han. Mm. I'm a healer baby, so why don't you heal me? Oj, jävlar det. Och så kommer Dannes pet med dem. Såklart. Det är 4, 5, 6 levels under.
Se till att loota honom också. Jo, men det är när de drar iväg fortfarande. Ja, exakt. Och ja. Om ditt fett då drar efter så kommer det drag då. För att men det mekanik... kommer att agera... Nej, men mekaniken är... Mekaniken kommer inte gubben att... dra? Nej, ditt fett då kommer dra före fett för på grund av level. Ja, ja, alltså jag förstår precis vad du menar, men mekaniken är att de drar iväg för att hämta andra när de drar iväg. Ja, och de kommer, ja. De kommer dra före de hämtar andra om ditt pet är på fogen. På grund av level. Det är lugnt. Så jävla svårt det inte. Nej, det är bara märkligt att de sticker. Petsen, eller? Nej, gubbarna, de ska ju inte kunna springa. De ska ju dö in. Alltså, ja, men de har ju... De ska ju run. Ja, ja, såklart. Men det är ju inte... Alltså... On Wazen så måste... Fan, vad arg han varit på mig då. Oj, varför är jag inte... Amok. Där. Gör vi här? Ja, det vi löser det. Vad är det här för jävla... Fan, jag trodde Hunters gjorde mer DPS än Rogues. Kanske inte ska jämföra. Du kan ju kolla på hans. Jag har lagt Zero Effort. Ja, men det har jag också. Men okej. Där. Jo, men Hunters är extremt fight om jag säger. Mm. Vad vi har i skjuten är ju ditt skada är ja. Sen kan man vara bra om man har köpt nya rankar. Ja, just det. Men Mewtwo så får vi ha en check. Ja, jag tänkte döpa om den till Mr. DPS. Det var planen. Ding då. Var det du som? Nej, det var... Nej, Ibis. Ibis.
Ja, då är det igång. Jaha. Där vart man stunnad. Kommer Johnny ta? Nej. Danne. Jävla Danne. Vad fan? Rolla på chest. Ja, med kuken. Glöm inte att bli ordet för hälften. Nej. Ja, såklart. Ja, grattis då, Danne. Ibland. Den är här inne. Där. Nästa vinge då. Alltså, Huntersen tar allt. Galet. Ja. Defies press. Jag har inte fått någonting i den här. Vänta. Jo, jag fick en intellect chest. Det här är...
väl båda till. Yes. Ja, men kan inte göra rolla 12. Nej! Grats. Undra. Nej. Nej. Det hade gjort helt galet. Det hade ju varit sjukt. Vinner? Nej. En helvete. Ser du här? Där är han, där är en boss. Är det en boss i varje rum här nu? Ska vi ta de här först då kanske? Yes.
till sitt. Furrier. Sounds good. What do you want to tell him that they're unarmed though? Lådor någonstans som... Det är en kille. Vart då? Jag behöver två till bandan. Ja, jag tror jag tog det. Jag lootade och jag hade precis rätt. Så en ligger. Jag hoppas vi får en här och en där. Ja, fast vänta tills Johnny har lootat. Kolla igen nu. Om Johnny har alla så... Ja, ja, men kolla här inne också. Det är som går här. Ja, det är exakt. Det finns ju fler. Jaså! Ja, det är nu var allt då. Cool. Ja. Nej, jag måste... Eller, här är... De måste ha spånat. Ja. Ja.
Fan vad fort de spanar. Mobs inne i rummen också, fast man kollar på det. Ja, det är stor puls. Ja. Ja, vi kan ju bara kuta upp. Han var rätt buggad. Han såg det med det. Här kom det, ja. Jävlar, 415 crit. Det var nice. Ja, vet du. Så, då ska vi se om vi kan dinga. Det var ju en fin avslut. Det är väl tört. Grats. Damn. Men vad fan blir resten man ska... Och någonting i Stormwind Books. Little Old Lakeshire. Till den i stormen. Jag ska till Lakeshire, Darkshire. Så ska jag till Dunderklubben. Skönt, har vi den ur världen. Ingen fick några rolig loot. Nej. Skit. Och bara skräp. Jaha, finns den här Rascal någonstans? Ja, det är precis det jag ska. We'll be right back.
Det är det jag gör nu. Är du på rätt plats? Mm, jag står då. Hittade damen i fråga. Jag flyger till Lakeshire, HF, säger jag Darkshire. Ja, jag får se så. Tåget till, sa du, till Darkshire? Nej, inte mer Proc. Det är mycket XP i alla fall. Jag lägger nu streamen för ikväll.